Facebook Messenger har du säkert i koll på. Det är ju Facebooks plattform för att vi ska kunna skicka meddelanden och bilder och grejer till varandra utanför den, den öppna plattformen. Alltså en till en eller några till några. I botten på den så ligger det någonting som heter Facebook Messenger Platform, som nu kommer i en ny version 2.1. Där man har byggt in dess, en ny språkteknologi. På, på engelska pratar man om natural language processing. Alltså en, en förmåga att känna igen vardagligt språk eller vanligt språk. Så att om du till exempel vill boka en lunch med någon och du vill att maskinen så att säga ska känna igen det här för att kunna lägga in din kalender. Så behöver du inte uttrycka dig på ett speciellt sätt. Utan du kan säga, vi boka en lunch med Kalle på, på måndag och så förstår maskinen vilken måndag du menar, vilken Kalle du menar. Att lunch betyder att det ska ligga i kalendern mellan klockan 12.30 och 13.30 13 eller vad som nu är i din vanliga lunchtid och så vidare. och Det här är, det här är ett superviktigt och just nu väldigt spännande område där många tekniker möts. Alltså avancerad hårdvara möter, eh, möter artificiell intelligens, möter nya sätt att och skriva datorprogram på och så vidare. Men det är också intressant för att det, det flyttar lite grann från att, att varje applikation tidigare behövde göra det här till att det blir en del av den underliggande plattformen. Och där är ju Facebook Messenger intressant för att du kan ju idag Eh, som företagare kan du ju skriva chatbots till exempel, som, som svarar på Facebook Messenger. Så att när du hör av dig till, till fiskaffären för att kolla om de har några räkor hemma, så kanske det inte är en människa som svarar i andra änden att jajamensan, vi har de här tre sorternas räkor hemma. Utan det kanske är en chatbot som gör det. Och när då plattformen i sig, i detta fallet Facebook Messenger, hjälper till att tolka språket så behöver ju inte varje chatbot eller varje utvecklare som, som skriver program, då behöver inte de programmen i sig innehålla den här naturliga språktolkningen. Utan plattformen gör det och levererar ett, ett färdigt resultat istället. En kul detalj runt det här, är att den här språkprocessorn som Facebook Messenger 2.1 innehåller, som den här plattformen innehåller, den kan till exempel känna av om den uppfattar som en artig och vänlig fråga eller inte. Det finns en polite-flagga som då kan vara true eller false. Alltså, ställdes den här frågan på ett artigt sätt eller inte? Jag upplever ett par spännande saker runt detta. Det ena det är ju naturligtvis att jag, då har, jag har Google Home hemma, jag har Alexa hemma, jag går och pratar med de här maskinerna hela tiden. Jag ska bara säga också, natural language processing betyder inte nödvändigtvis att man pratar. Det kan vara skriven text också. Men det viktiga är att du kan prata eller skriva precis som du brukar göra och så ska maskinen förstå dig. Det är att när jag börjar prata med maskinerna där hemma och upptäcka att jag behöver anpassa mig mindre och mindre. För det är fortfarande så att jag behöver lära mig lite grann av deras språk för att det är som jag vill ska hända, ska hända. Men när jag pratar mer och mer med dem och det blir naturligare och naturligare så blir de också förmänskligade de här maskinerna. Så att jag kommer på mig själv att så fort jag har ställt en fråga till exempel till Alexa och jag får ett svar tillbaka så säger jag tack vilket är helt bortkastat. För att det finns ingen idag, ingen, ingen funktion i Alexa som lyssnar efter min respons tillbaka och försöker avgöra om jag blev positivt överraskad eller inte. Om jag blev tacksam eller inte om jag blir frustrerad eller inte. Vilket naturligtvis kommer att komma. Men det är intressant att se hur det här påverkar samspelet. En annan sak som är intressant med detta, det är hur, hur språk överhuvudtaget påverkas av tekniken och plattformarna. Och vi har ju länge pratat om det här sms-språket. Alltså att vi uttrycker oss kortare och kortare i chattmeddelandet. Att vi sorterar bort vokalerna och bara skriver konsonanter för att då går det ännu fortare att skriva. En av de roligaste sakerna vi kan hitta på nätet det är väl alla de här Damn You Autocorrect-sidorna där, där den här automatiska försöket att förstå vad vi skriver och, och byta till rätt ord och sådär. Ja men ni vet det här, det är ju hur kul som helst. Och emojis inte minst. Alltså hur vi idag uttrycker oss väldigt mycket med, oj shit, med symboler istället. Um, och Det där tänkte jag att du skulle kolla på lite grann idag. Um, testa, om, om, du, om du lever i de här kanalerna, vilket du förmodligen gör om du följer detta, envis geting. Så testa att och, och ta en smiley-fri dag. Utmana dig själv att leva en hel dag utan att skicka en enda smiley och känna hur det känns.